celler. I grunden så kommer vi prata om tre olika celler. Bakterieceller, växtceller och djurceller. En bakteriecell är mycket enkel. Den har en cellvägg ytterst. Innanför den har den ett cellmembran. Och inne i den har den DNA. DNA hos en bakterie finns inte i en cellkärna. Utan ligger som en cirkel ute i cytoplasman. I vätskan in i cellen. En bakteriecell är ungefär 0,2 till 10 mikrometer lång. Den är mycket liten. Växtcellen är mycket mer avancerad. Den har också en cellvägg, fast den är uppbyggd av andra ämnen än en bakteriecell. Den har ett cellmembran innanför cellväggen. Och i mitten så finns det en stor vakuol, en vattenblåsa. Den har en cellkärna med DNA in i cellkärnan. Cellkärnan då skyddar DNA. Sen har då alla växtceller, eller i alla fall många växtceller, kloroplaster som innehåller klorofyll och därför kan utföra fotosyntesen. Sist så tittar vi på djurcellen. Och den har också en cellkärna med DNA. Den har vakuoler, men de är mycket, mycket mindre. Både växt- och djurceller, de är 10-100 mikrometer långa. Med andra ord, en hundradel till en tiondel millimeter i diameter.